Då har vi två funktioner. Jag har funktionen f av x som ser ut så här och funktionen g av x som ser ut så här. Stämmer det att g' av x är större än f' av x för alla värden på x? Och då får vi titta på det här och då är det så här att f av x har förändringsfaktor. Det är den där siffran. Alltså är funktionen avtagande och derivatan är alltid negativ för alla värden på x. Så den här kurvan lutar alltid neråt. Och då tittar vi på g av x. Den har förändringsfaktor. Funktionen är växande och derivatan är alltid positiv för alla värden på x. Så vi har då alltså att g' av x är större än f' av x. Och frågan löd, stämmer det att g' x är större än f' x för alla värden på x? Så svar ja. Det stämmer.